Sörby blir kär. Yes! Juhu! Släng hit mammas hår. Tada! Du sa att du var hungrig, så jag hämtade mat. Inte jag, det var Jasmine. Nu är hon mätt. Kan du ta lite sånt här på? Mat! Vad vill du att jag börjar, min lilla gosse-musse-musse? Vill du simma? Vill du spela lite volleyboll? Vad säger som en god milkshake? När jag sa att jag skulle hälsa på visste jag inte att du skulle vara här. Serbi har börjat bete sig ganska knäppt. På vilket sätt? Vet inte. Olika sätt. Okej. Har jag fel eller ändrar han färg? Du, vad är det, kompis? Inget att vara rädd för, gubben. Det är bara en häck. Jag tar hand om den. Tror att du är tuff, häck? Kom igen, man! Jag ger mig! Häcken är elak! Serbi beter sig så skumt. Vem känner vi som kan hundar? Hej, Jim! Hej, Louise! Du måste hjälpa oss! Serbi beter sig så... knäppt! Kom in då. Balans, kollat. Aptit, dubbelkollat. Gasighet, kollat. Studsighet, kollat. Kollat, kollat, kollat. Kollat. Vad har du upptäckt? Inget. Jag bara gäller att säga kollat. Kolla vad många streck jag har! Men varför byter Serbi färg och beter sig så skum? Jag ser det. Han är kär. Hundar byter färg när de är kära. Men det vet ju alla! Min gubbe växer upp! Är du säker? Kollat. Han tappade den här bilden. Vad finns det för bord mot kärlek? Det finns inget bord. Oh! Ja, ja! Tack för din fun! Var snäll nu! Hoppa inte! Duktig, Ponke! Nej! Vad vill du? Samma som du! Göra Jasmine lycklig! Jasmine vill ha dörren stängd. Du kanske inte vet att din hund och min hund är kära. Omöjligt! Min Jasmine är en fin hund. Hon är 100% boa-wa. Se på din hund. Serbi! Så äckligt! Nu vet vi i alla fall att hon har aptit. Jasmine, den jycken krossar ditt hjärta. Jag har varit där. Åh, gissa om jag har det. Serbi, sluta gräva hål, du förstör gräset. Fast det där är rätt imponerande. Serbi,
du är kär. Jag vet hur det känns. Gör du? Nej, det sa jag bara. Du, Heloise, du råkar inte ha en... jetpack för hundar. Såklart jag har. Wow! Du läste mina tankar som en bok! En snabb genomläsning. Okej, här är planen. Du flyger upp, säger hej och lär känna henne. Flyg, lille vän! Flyg som vinden! Men jag tror inte hon blev impad. Tjejer kan vara tuffa. Oroa dig inte, Serby. Vi ska nog få ihop er. Redo, Busy? Redo. Uppdrag, skjut hund till hans kärlek. Börjar genast. Hallå, vi ska hjälpa Serby. Och eld. Kan vi bara skjuta? Eld! Ja! Heja, Serby! Bli lycklig med Jasmine! Över min fantastiskt snygga kropp! Se upp! Kanske ska man bara skriva ett brev. Och så kan Jess läsa det. Då inser hon hur perfekta de är för varandra! Jamie, ditt galna geni! Ja, jag gillar att bli struntad i! Tack då! Serby, vad har jag sagt om att hoppa i huset? Någon kan bli skadad! Okej, vad ska jag skriva? Till den vackraste varelsen i hela Misärköping. Det är bra! Till den vackraste varelsen. Det finns så många saker jag älskar hos dig. Busy, du är en poet! Det är något jag redan vet. Det här är från Jess. Eller var det till Jess? Ett brev från Jess? Hon ligger vid poolen och ändå ger hon mig ett brev. Så intressant. Till den vackraste varelsen i hela Misärköping. Det finns så många saker jag älskar hos dig. Hur du går med ditt lilla hopp. Hur du äter insekter. Hur du slickar dina tassar. Har jag tassar? Jag har tassar! Inte illa, Lucius, din gamla hund! Vad är det med dig? Inget! Mina tassar är så slickvänliga. Så slickepottiga. Jag måste bara slicka dem. Smaskens! Eww! Besökstiden är över! Det blev lite kvar! Det skulle ju inte gå så här! Näpp! Nu har du chansen! Det där var ju romantiskt. Var det allt? Ett slick? Allt jobb för ett slick, slick och hej då? Men kom igen, Alain! Jag lovar mig själv att jag inte skulle gråta. Men det gjorde du. Inte! Jag har något i ögat. Det är allt. Jag är besviken, Serby. Jag vill se kärlek. Jag vill se någon som inte är rädd för att visa lite tillgivenhet. Okej. Serby kanske har rätt. Pojkar. Skojar du eller?